Fotbollsbolagens Wikstrand här. Repmånad. Uttrycket betyder helt enkelt att man blir återkallad i fält igen för att slipa på de kunskaper man skaffade sig under grundutbildningen i då värnplikten, som en gång i tiden fanns i Sverige och som nu är tillbaka. Och vi kommer ihåg vilken fantastiskt bra idé det var att lägga ner det hela. Yay, good. Repmånaden försvann någon gång i slutet av 80-talet, början 90-talet. Så som jag har förstått det hela, själv är vi aldrig inkallad till någon form av repmånad, eftersom att i det läget så hade ju svenska försvaret i praktiken slutat att existera. Om man vill ha lite av en nostalgitripp till det hela så kan man gå och se Repmånad, eller hur man gör pojkar av män. Telefonnörden Jonsson, spelad av Lasse Åberg, givetvis, blir inkallad till en liten repmånad tillsammans med sina gamla kompisar. Så han får återigen möjlighet att skifta bekantskap med sina gamla stridskamrater igen, Lövgren, Gurkan, Öberg och de övriga. Samt givetvis Larsson, som inte kan regementet. Dessutom har de en vallraffande reporter bland sig, Bea. Som ska göra ett reportage av det hela. Jag vet inte riktigt varför man skulle göra ett reportage av en repmånad. Är det ett stort nyhetsstoff? Kanske slutet av 70-talet, vad vet jag. Larsson, stridspitten som sagt inte kan regementet. Det kommer han att bli upplyst om ett par gånger. Hoppas givetvis att de ska göra bra ifrån sig. Det är det ingen annan som hoppas. Den här gruppen av sammansvetsade smålata figurer är nog inte speciellt intresserad av att genomföra en repmånad, utan mer intresserad av att få sig någonting gott att äta. Kanske en liten sup, kanske lite dans och kanske lite rajtan, tajtan, vad vet jag. Hur det nu än är så blir det givetvis inte riktigt så som Larsson har tänkt sig, och snart befinner sig gruppen lite på flykt. Och ja, det är väl ungefär vad filmen handlar om. Man kan se den här filmen som ett embryo till vad som skulle bli Sällskapsresan. Jonsson, Lasse Åbergs karaktär, i princip en sorts blueprint om hur Stig Helmer Olsson skulle bli bara ett år senare när första Sällskapsresan rullade in. Det finns massvis med saker som påminner till att Bea är i princip en karikatyr på hur Stig Helmers kvinnor skulle bli som senare filmerna. Drömsekvenserna finns med, den snälla och vänliga humorn finns där. Den här filmen befinner sig humormässigt på en nivå strax under lokalrevy, men strax ovanför militärbuskis, vilket är förut kanske den absolut lägsta formen av humor. Och ja, jag skulle vilja säga att jag tycker att det fungerar ganska bra. Men det här ska tas som en smula nypa salt, och jag vill också meddela det att jag var också signalist. Och jag såg den här filmen första gången när jag låg i lumpen. Så igenkänningsfaktorn kunde inte varit högre. Jag menar, det faktum att de hade exakt samma logement som vi hade, att de i många fall hade exakt samma utrustning, vilket var totalt mental. Vi satt och hade nostalgi innan ens nostalgin hade kunnat komma till oss. Med det sagt så är det en ganska rolig film med lagom trivsamma sekvenser. Jan-Olof Karlsson är alltid rolig att se, även om han bokstavligt talat är världens trevligaste mobbare. Lasse Åberg har inte riktigt hittat den exakta tonen för Stig Helmer ännu, men det är en ganska rolig grej han gör. Repmånad är kanske inte någon superklassiker, men den är ganska trevlig att se. Den blir aldrig tråkig. Och det som framförallt är, som jag tycker är roligast med den, det är att det är ett perfekt tidsdokument på hur Sverige var 1979. Vilket leder mig fram till en liten detalj som jag tycker är lite intressant. Hur kommer det sig att mitt under kalla kriget, precis innan Sovjet ska till att invadera Afghanistan, gör man en film som helt och hållet ignorerar hela grejen med kalla kriget? Försökte man tiga ihjäl kalla kriget i Sverige
på slutet av 70-talet. Jag vet inte, men jag tycker det är en ganska märklig sak att den är helt och hållet ignorerar det eventuella hotet från öst. Märkligt. Hur som helst, om du är ute efter lite lumpenostalgi så är det här en perfekt film att se. Tycker du om Sällskapsresan-filmerna så kan du se den här med gott mod. Jag menar, det finns åtminstone 3 stycken Sällskapsresan-filmer som är sämre än vad den här är. Och 3 stycken som är bättre. Du borde nog själv kunna räkna ut vilka 3 det är. Hur du nu än är med den saken så är det här varken något makalöst fantastiskt eller något avskyvärt uselt. Den är vad den är. Den är en ganska rolig och trevlig och trivsam film. Repmånad is a movie about people who are going back to their old regiment. The idea is that they shall refresh their own, you know, knowledge of what they learned as soldiering. But instead of participating in the war games, they instead try to, you know, get laid and have some booze and have some nice wine and have some nice food, and it is a pleasant and uncomplicated comedy that is kind of nice and entertaining. Den här filmen får 56. Lasse Åberg är talangfull och rolig och som sagt, det är en trivsam film som inte trampar så många på fötterna, eller många på fötterna, vem vet, vad vet jag. Så det var repmånad det. Kommer det i framtiden att kunna finnas fler filmer som utforskar värnplikten nu när den är tillbaka? Vem vet? Till nästa gång, det här är Wikstrand som checkar ut!